Jag har ett ganska udda partytrick som jag faktiskt tänkte utmana er på att försöka lära er. Och det låter så här. Kan man säga så här? Man ser ju jättesmart ut om man gör det här. Verkligen. Och det är inte så bra partytrick heller, för det hörs typ inte på krogen. Man står där och försöker, det hörs inte. Men det här ska ni alltså försöka lära er. Och jag kan ge er ett litet tips. Ni ska liksom säga ordet wa utan ton, samtidigt då som ni ska knäppa er själva på kinden för att få den här vibrationen. Så här låter det alltså. Lycka till! Rockbjörnen är någonting som jag alltid har följt och kollat på och önskat att man fick vara en av de där coola artisterna som var med på Rockbjörnen. Så att, ja, men det är en dröm jag har att få med där på scenen och sjunga ihop med Rockbjörnen. En duett kanske. Det känns jättehäftigt att få sitta här på Rockbjörnen. Det hade jag aldrig kunnat tro för 3 år sedan när jag stod där i min vita klänning och sjöng om stjärnor och gudar. Att man skulle få vara del av det coola gänget. Nej, det känns jättehäftigt, verkligen. Jag måste ändå säga att jag blev sjukt imponerad av Lady Gagas show i Globen. Jag hade inte så mycket höga förväntningar egentligen. Men hon är ju helt fantastisk. Hon vet ju verkligen hur man underhåller en publik. Och jag stod upp, jag var helt som i trans. Det var helt sjukt, man kollade sig omkring och när hon bara visa tänderna. Alla stod liksom och visade tänderna. Det var helt galet. Det var som, hon hade sån makt. Det var riktigt häftigt. Wow, jag har gjort så himla mycket roliga spelningar. Det är helt sjukt egentligen. Jag tänkte på det här om dagen. Hur mycket jag hunnit göra på kort tid. Och alla är häftiga på något sätt. Jag kan inte välja en spelning sådär. Men jag måste ändå säga att nu på releasefesten när jag fick sjunga låtarna från min nya platta med mitt band inför en publik, liksom, inför så många kända kollegor, branschfolk, mitt skivbolag, management. Det var nog det häftigaste jag någonsin upplevt. Det var helt magiskt. Jag tror att många fick se en liten chock när de kollade på Melodifestivalen nu i år. Jag tror att många satte popcornen i halsen och tänkte, vad har hänt? Vad har de gjort? Och många säger liksom, vadå? Nu har du skinnbyxor och nitar. Vad hände? Bestämde du över en natt? Och det var verkligen ingenting som jag bara så här, nu ska jag ändra min stil. Utan det har hänt väldigt, väldigt mycket sen sist. Det har gått 3 år, jag har hunnit bli myndig, flytta hemifrån, gå i skolan, ta körkort. Alla de här grejerna som händer i livet under den här tiden som får en att liksom förändras och mogna och växa. Så det här har varit en lång process och jag har också vågat testa mig fram när det gäller musiken. Och jag känner nu att jag har hittat vem jag vill vara. Jag vågar vara mig själv även i mitt artisteri. Första gången jag stod på scen, då var jag typ 6 år gammal. Det var på min mosters bröllop. Jag kommer ihåg att jag skulle sjunga Idas sommarvisa och jag hade övat. Och så började Kantorn spela ett förspel som inte jag alls var helt beredd på. Så att jag började sjunga och Kantorn slutade spela och vi kom i otakt. Och alla som satt i kyrkan liksom kunde knappt andas för de var så nervösa. Och till slut så stampade jag golvet och så sa jag, nu börjar hon om igen, skrek jag. Och alla trodde att jag skrek, fy fasiken. Så det har jag fått höra hela mitt liv. Och mina föräldrar de trodde att om hon går ner nu och gråter och liksom inte sjunger klart så kommer hon aldrig mer våga ställa sig på en scen. Men jag stampade foten i golvet och körde vidare och sen dess har jag vetat att det är det här jag alltid vill göra. Jag hade faktiskt väldigt många olika idoler som liten. Jag hade inte en sådär som jag hade massa fischer på hela väggen och var helt besatt av. Utan jag hade väldigt mycket olika och många tycker att det är lite konstigt kanske, men mina största idol när jag var liten, det var Roger Pontare och Magnus Uggla. Och många tror att det kanske var typ Carola eller något liknande, men det var faktiskt de jag lyssnade på innan jag skulle sova och älskade texterna. Nu idag så har jag upptäckt att jag kanske inte kunde alla texterna, men det var mina favoriter. Billy Idol var också en stor favorit, konstigt nog. Jag hämtar inspiration från allt i livet. Jag skriver väldigt mycket musik själv. Och jag kan liksom inte skriva en låt utan att jag verkligen, verkligen känner någonting. Jag har försökt flera gånger att skriva en glad låt när jag till exempel är ledsen. Men det slutar alltid med att man ändå kommer de här tunga sakerna som verkligen gör att man får gåshud och tårar i ögonen. Det är jätteviktigt för mig att
att det känns in i hela själen när jag skriver musik. Att jag menar det jag säger. Alltså den finaste komplimangen man kan få tycker jag är liksom att folk verkligen tar åt sig och blir berörda av min musik. Och att den på något sätt har hjälpt dem. För jag har varit igenom en ganska tuff period och jag har varit ganska öppen med det. Och jag har valt att liksom dela med mig av det i min musik. Och min musik har fått mig att känna mig starkare. Och det finaste jag skulle kunna få höra är att min musik har fått någon annan att känna sig starkare. Det är nästan overkligt. Jag kan förstå det. Ja, den konstigaste förfrågan jag fått om jag vill gå på en dejt, det var nog ett fan som skrev om jag vill gå på dejt med honom för att hans pappa var känd. Han var med i Biggest Loser. Det var lite konstigt sätt att skryta på. Som att jag skulle bli så här, wow, vad coolt att din pappa är känd. Verkligen. Jag svarade faktiskt inte ens. Jag visste inte vad jag skulle säga.